You present it. You hold present. Så land, du måste börja på R. Ja, det var jätteskoj. Ska vi se, vad vill ni sitta? Vilket har du satt titta på? Jag kan titta på vad som helst. För inte julklapp. Packa med en tomten. Så är jag. Men det där är ju... Vad är det som? Det är bra smak. Åh, du, kom igen. Kom igen. Ja. What? Tack. Jag har alltid varit en väldigt, väldigt hårt arbetande kvinna. Hon hade flera jobb för att se till att vi hade mat på bordet och kläder på kroppen. Inte råd med. Som en tv till exempel. Men min mamma, hon har alltid varit resursfull. Vi måste fixa bord. Här började. Yes. Det är hans. Det är så fin hon har.